Hej och välkomna! Idag ska vi faktiskt ut och åka en runda till ett väldigt mysigt ställe som heter Nelly's Diner. Och det har två anledningar. Ett, jag är hungrig. Två, ni ska få se ett fruktansvärt mysigt litet ställe som är väl värt ett besök, det lovar jag. Deras mat är suverän. De serverar allt från fisksoppa till smashed burgers och pizza och ja. Så. Fullständiga rättigheter för att man vill ha sin pilsen eller något. Inga bekymmer alltså. Hur bra som helst. Det är så här nämligen att det där stället är väldigt, väldigt välbesökt. Och jag tänker filma där inne. Och jag har fått lov till det också. För de tyckte att det verkade rätt så roligt. Men jag tänker inte prata speciellt mycket för att folk vill inte bli störda av mig. Springa där med jävla kamera och babbla som en idiot. Medan de äter sin fina mat. Så ni får suga i bilderna och titta. Det här stället ligger mellan Gråbo och Salomon. Och det är fan på väg 190. Det är väl värt ett besök. Jag lovar. För det är hur trevligt som helst. Men som sagt var, jag kommer inte gå omkring och pladdra där som en idiot, utan jag tänker bara visa er hur det ser ut. Och det är ett väldigt trevligt ställe. Så jag tycker faktiskt att ni ska hänga med. För ni lär inte... Ja, ni lär... Det kommer bli skitbra. Vi säger så. Så nu kör vi. Ha en jättetrevlig dag nu. Och häng med in på Nellys. Men ni lär inte bli besvikna. Då ska vi se, för nu ska vi in på ett himla kul ställe som heter Nelly's Diner. Och det ligger här. Mellan Gråbo och Sollebro. Och här finns det grejer. Sedelautomat, bara det är inte dåligt. Så ser det ut. Right fram. Ja, har vi det. Amerikansk inspirerad diner. Jättetrevligt ställe. Men väl. Vi syns där inne. Här har vi öppettiderna då. För de har fulla rättigheter och grejer om man är sugen på en pilsner eller någonting. Så att allting kommer nog bli bra det här. Det tror jag. Här säljs det lite av varje. Lanthandel. Jättehäftigt. Här kan man gå in. Hallå. Hur häftigt som helst. Schack. Bara det. Lanthandel är ju alltid trevligt. Här är mer. Sånt här finns ju inte längre, tror jag. Men, nu ska vi knalla in på dinern. Så ska vi se om vi inte kan få lite mat i magen också. Så vi syns där. Håll ut. Här har vi då. Hej då. Hej. Förstående rättigheter. Ja, men det är bara alltså vi satsar in och jag slår på de andra ungdomarna. Men de har rättigheter också. Ja, vi såg det när vi var här. Vi var förra söndagen också. Så att, men det är klart att det är svårt. Man nästan bo i det här. Man har åkt ut med oss. Ja, eller så blir det att den ena får köra in en gång. Eller nästa. Bara god saker, alltihop. Fem jordglas, bumma. Thank you.
Den gamla jukeboxen är häftig. Spelautomat. Alla hur gamla som helst. Köket. Där behöver vi inte gå in. Men då går jag och kollar. Här då. Toaletten. Hur fränt är inte det där? Men jag ska spara det bästa till sist idag. Spotnix. Men kolla i det här handfatet, mina damer och herrar. Och jag tänker faktiskt med 100% säkerhet säga att det är en skiva. Pappersåldern. Det är jag. Nu blir det billigare att ha bil. Ja, det skulle jag vilja veta. Elvis Crown. Absolut. King Crown. Och där. Skötbord. Mm, bara vänta till ni får se övervåningen. Sånt här är ju fränt också som aldrig förr. Ja, vad är det? En oljebar? Det måste det väl vara. Eller något att det var? Jag har ingen aning. Nej, inte det i alla fall. Kan kanske vara till och med en gammal kondommaskin. Ingen aning. Så eventuellt skit där till. Skeva 55. 56 är det nu. Coola tjejer. Ja, varför inte? Hästskor och grejer. Faktusar. Mycket trevligt ställe. Pizza. Jajamän, då har ni varit med och sett Nellys Dine idag då. Jag hoppas verkligen att ni besöker det här stället, för det är fruktansvärt trevlig atmosfär där inne och god mat och hela balletten. Så med det här så tänker jag tacka lite för alla nya prenumeranter som har tittat in och önskar er en trevlig kväll. Och även ursäkta avbrottet lite förra veckan, för det blev inte som det var tänkt. Det har varit lite mycket på jobbet kan man säga. Så tiden till att filma, det har inte funnits. Och jag har inte fått hem några delar till mina bilar heller. Så att jag har väl egentligen haft ett lite standstill här. Men det är på gång igen. Så med det så tänker jag fortsätta. Jag önskar en väldigt trevlig kväll. Och så hörs vi utav. Och som sagt, sitt inte och glo. Hit på något. Hej då! Och gilla, dela, prenumerera för den delen också. Hej då!